Kan man vara två på flaket? Kan vara en där. Ja, man kan vara två på flaket. Ja. Mm. Då kan du och Eva sitta på flaket. Nej. Mm. Men jag ska vara så rädd om er. Du är inte rädd för döden? Nej, nej. Är du inte? Nej. Men det är jag är ju rädd för döden. Så att... Kan jag hålla dig handen? Tror du det? Ja. Säg inte att inte detta går bra. Oj! Oj! Oh, shit. Ah! Oh.